Amelie. Julia. Jag heter Oskar och jag är 10 och fyller 11 imorgon. Sassa. Jag heter Sandor, 10 år gammal. Malin. Jag heter Selina och jag är 6 år. Jag heter Joar. Jag heter Felix och jag är 6 år. Det luktar lite typ lök. Blöta strumpor eller något sånt. Något äckligt. Det luktar som något pruttat i rummet eller något sånt. Jag vet faktiskt inte vad det luktar. Det luktar typ som ananas. Som sur rutten ananas. Det luktar inte som en vanlig frukt. Den smakar gott. Banan. Det var äckligt. Lite melon. Honungsmelon. Det smakar typ seg banan. Seg jätteblöt banan. Nej, det var inte så gott. Citron och äpple tillsammans och lite jordnöt. Tjusch, det är typ något sånt. Det smakar som pulverlök. Ganska god. Det var jättegott. Superduppegott. Smakar lite som banan. Jag ger en 2,5 planeter. 5. 5. 4. 1 poäng. Det var 1 poäng. 5. 4. Den är så god. Men jag har inte ätit den här frukten någon gång.